Åke, du börjar. Tack. Och innan ni ska få höra en riktig epidemiolog på engelska berätta om det fantastiska och unika material vi faktiskt har i Sverige som underlag för en del av det vi gör i hälsosynpunkt, så jag har blivit ombedd att introducera ämnet på svenska. Och jag kan möjligtvis ta åt mig äran av att tillsammans med Pekka en gång i tiden för över 20 år sedan ta hit Brända till Sverige för att vara med oss och bilda upp en forskargrupp som tar vara på de unika material vi har i Sverige, inte minst på Kennelklubb och på Agria. Så att låt mig bara då få säga några allmänna ord innan. Ni vet mycket väl att epidemiologi, det är lära om förekomst, utveckling och orsak till olika hälsoproblem eller andra saker. Och det som naturligtvis alla undrar över och det som vi faktiskt ska prata om på olika sätt, det är hur vanligt är det att kortskalliga hundar får diagnosen BOAS eller någonting som kan förknippas med det. Vad vi då egentligen borde titta på, det är två saker. Hur stor andel utav hundarna, i exempelvis en ras, får de här problemen. Det som Brända kommer att kalla för rates sen, som ni ska hänga med. Och det kanske är det allra viktigaste. Och sen så kommer det upp ofta uppgifter om, ifrån till andra raser då. Och det är en helt annan sak. Det är risken hos den rasen ifrån till den andra rasen. Och det är risk i Brändas ras. Sen måste vi också ta hänsyn till vad är det för något annat som finns i den här rasen och försöka ställa det i proportion. Och det här kommer vi att, inte minst Brända, att ha möjlighet att göra med det material som hon har tillgång till. Men först så skulle jag vilja säga några ord om, men varför har vi då i laboratoriet här säkert så otroliga olika uppfattningar om hur vanligt det här är? Ni funderar på det? Ja, det är väl delvis därför vi ser faktiskt inte samma hundar. Vi ser inte samma del av populationen annat än, alltså tänk er själv att en utställningsdomare får till sig de hundar som åtminstone djurägaren tycker är så fina så att de vill vinna med dem över alla andra i den rasen. Det är vad domaren får se. En smådjurspraktiserande veterinär får se de som det är något problem med. Och är man dessutom intresserad av just den här problematiken, då får man just de hundarna till sin klinik. Men de tillhör allihopa samma population och vi måste lära oss att ta vara på uppgifterna från bägge håll. Därför de är del av samma population. Tyvärr så med det här följer också att vi har olika referenser för vad som är normalt. Och det kanske är så att bägge delarna är sann. Vi har hört lite grann snudda vid det här. Vi kanske så småningom måste jämka samman och se vad är då en acceptabel nivå. Eller vad är någonting som man inte kan pruta på? Det vill jag vi ska ha med oss när vi nu tittar på vilka källor vi då har till information och vad vi kan jobba med för att försöka få en bild av vad det är vi har att jobba med. Det som är vanligast och som har funnits i veterinärlitteraturen i årtionden, det är kunskaper om fall på en klinik. Eller i bästa fall kunskaper om klinik på flera, kunskaper om fall på flera kliniker. Man gör så kallade fallserier. Men det här är otroligt selekterad information. Det vill säga, det är de sjuka djuren. Och även om man ibland har försökt att ställa det i proportion till fallen på just den kliniken, så är inte det säkert att det ger bilden hur det ser ut i hela landet. Så att det finns svagheter i det. Jag måste bara först visa. Just nu exploderar det av fallrapporter kring BOAS. På de sista 3 månaderna kom en i månaden, varav en är Gerards artikel. Så här aktuellt är det nu att fånga upp såna här fall, beskriva dem. Och de är, som många av de här samman, de är jättebra att definiera vad man pratar om. De är väl beskrivna som fall. Och det är den stora styrkan. Men glöm inte att de är ett selekterat material. Och de är faktiskt inte relaterade till populationen. Det ger oss inte grepp om hur vanligt det är. Inte ens en gång i förhållande till andra raser. För det sätt på vilket man jobbar. Så att det bidrar med sin bit. Jag skulle vilja slå ett slag för det som ni i allra högsta grad kan bidra med. Och som rätt utförda är oerhört värdefulla hjälpmedel i de här sammanhangen. Och det är hälsoenkäter. Om hälsoenkäter görs på ett sådant sätt att de blir representativa för populationen. Det vill säga idealiskt ett födelsekort som vi säger. Ett hundar födda ett visst år. Och många av dem. Så att det inte blir någon bias.
Och inte det där att man får skicka in det man vill skicka in, utan att det faktiskt är en beskrivning av så där såg det ut med de hundar som föddes 2008. Då är det otroligt värdefullt som bakgrund för agerande. Och flera av er har genomfört den här typen av studier som faktiskt visar en hel del intressant information. Fördelen med dem, om ni har grepp om, och det har vi i Sverige faktiskt, om våra raspopulationer, för vi har bara en rasklubb, och vi har ibland otroligt vältäckande medlemskap för de som föder upp hundar. Och det betyder att vi får alltså en kunskap som är direkt relaterad till den population vi vill påverka. Och vi kan ställa en relation till andra hälsoproblem. Så att vi kan göra en prioritet. Sen så kan man säga att det är svaghet i det en djurägare upplevt. Men om vi tar den definitionen, ofta kan det då vara om det är verifierat med veterinär eller inte. Och sen ska vi då sluta med det som vi faktiskt vi är unikt, har unikt tillgängligt i Sverige. Vi har en enorm försäkringsdatabas som, vad man än säger, inte skiljer sig från de andra försäkringsdatabaserna och inte i stort skiljer sig från populationen i övrigt. Det finns flera sådana studier som vidimerar värdet. Och där kommer Brenda in i bilden med då fördelarna att det är relaterat till populationen, det är relaterat till andra hälsoproblem. Det finns vissa svagheter som Brenda kanske kommer tillbaka till om hon vill. Tack!